Nu är vi i Penang. Och vi är ute och åker en riksva. Ja. En riksva tror jag det är. Ja. En riksva tror jag det är. Ja. Det är kul i alla fall. Vi har gulligaste gubben. Ja. Han är så söt. Jag är typ kär i honom. Han är den skönaste killen här i stan faktiskt. Ja, faktiskt. Ja, nu ska vi åka till en strand så får vi se. Ja, eller vart det nu templet. Jag vet inte. Ja, jag vet vi kan inte bli vart vi är rånade på väg. här. Vi vet inte vad som händer. Ja, nu åker vi. Hejdå. Vänta, filma framåt också. Ja, filma framåt lite. Det går fort här. Ja. Yay!